Va? Tror du inte? Jo, tror jag. Självklart tror jag det. Men då är det viktigt att det inte finns några ben kvar i torsken. Har du kollat noga? Ja, ja, ja! Förlåt, jag bara frågar. Var är pepparn? Jag verkar lite stressad. Har du allt du behöver? Då måste jag ha verktyg till det här. Jag måste ha stekspade. Ja, det kan vara bra när man ska steka. Den rimmande firren och rödbetorna steks på och sen läggs det upp. Romansallad som Magnus rivit i mindre bitar, så kallad novellsallad. Rödbetorna läggs på salladen och sen då? Jag ska lägga upp lite fisk på det här. På ett trasigt men snyggt sätt. Vintage trash kallar jag torsk. Åh, jag älskar vintage trash. Lite som shabby chic fast mer inne. Med skirat smör, peppar och rivet citronskal så är det väl klart. Nu kör vi! Det är du som bestämmer. Till varmrätt serveras stekt torsk och grönsallad med rödbetor.